Man har den här nattlinnet på sig och så massa starka karar som sliter och drar igen och lägger den på sängen och spänner fast den så att det gör ont. Och sen så får man en spruta som jag vet kommer sitta i en månad. Och det är det jag protesterar mot och det är därför de lägger mig i bälte. Jag har legat flera dygn i bälte. Jag har legat flera dygn i bälte i sträck alltså. En gång var det här ett flaggskepp. En satsning på en av samhällets svagaste grupper, de psykiskt sjuka. Om ett år så ska den sista gruppen patienter flyttas och det som en gång var ett av Nordens största mentalsjukhus stängas för gott. I den här filmen kommer vi att kliva in i deras stängda värld. En värld som många hatat, som ännu fler skrämts av, men som andra saknade tills de dog. Som barn fanns det ett ställe i världen som jag var riktigt rädd för och det var Lillhagen. Jag visste egentligen ingenting om det men på skolgårdarna i Göteborgsområdet på 80-talet så var det alltid Lillhagen som var det yttersta hotet. Om man var för konstig eller stökig. Vi ska snart kliva in i den här mytomspunna världen men först så kan det vara bra att ha med sig ett helt annat perspektiv på mentalsjukhuset som skrämde barn på flera mils avstånd. Det var en fristad att vara här. Det gjorde ingenting om han var tokig och betedde sig som så, utan att alla accepterade och förstod. Och det, så var det ju inte i samhället runt omkring. Här fick de vara som de var utan att bli retade av ungar och grannar och så. Så att, det var en fristad i ordets bästa bemärkelse för patienterna. Frances Hagelbäck har tillbringat hela sitt yrkesverksamma liv på Lillhagens mentalsjukhus i Göteborg. Hon var 33 år gammal när hon 1980 gjorde sin första dag på jobbet som AT-läkare här på Lillhagen. Den här dagen i början av 2012, 32 år senare, är Frances chef här. Men av det som en gång var ett av Nordens största mentalsjukhus finns inte mycket kvar. Och under 2013 så stänger sjukhuset för gott. Med andra ord så är detta sista chansen att verkligen ta reda på hur det var att leva och vårdas här. Låt dem oss fröjdas i ungdomens vår, än klappar hjärtat med friska slag. Lena är en av dem som har lång erfarenhet av att vårdas på Lillhagen. En vård som hållit henne vid liv, men som hon också beskriver som kantad av övergrepp. Men allt det där ligger framför henne när hon strålande glad tar studenten i Trollhättan 1969. Tillsammans med tonåringen i Skepparkrans där, Claes Eriksson, senare känd från Galenskaparna. Förutom att hon medverkade i Claes första filmförsök så var Lena duktig i skolan och en lovande dansös. Men det hon inte vet ett dugg om på dessa bilder är alltså att hon snart ska bli allvarligt psykiskt sjuk. Det går inte att beskriva hur hemskt det kändes. Det var så en kontrast till mitt tidigare liv. Och jag, även om mamma hade varit sjuk så hade jag väl aldrig kunnat tro att jag skulle bli sjuk också. Jag hade allt, eller jag hade alla resurser och alla förutsättningar för att få ett bra liv. Trodde jag. För 100 år sedan så fanns inget Lillhagen i Göteborg. Istället fanns försörjningsinrättningen Gibraltar, eller Bracka som det hette i folkmun. En institution där göteborgare med psykiska besvär, kroppsligt sjuka, barn och fattigvård samlades. På olika avdelningar i det som senare blev Vasa sjukhus bodde här 1650 människor. Folk som helt enkelt inte klarade sig själva. Beläggningen var hög och förvaring gick före vård. Många av dem som inte ens klarade av att hantera sin egen avföring kallades osnygga och förvarades instängda. Som den här mannen, naken i halm. En inspektör för rikets sinnessjukvård reagerade starkt efter att ha besökt anstalten på Gibraltargatan och slog larm om allvarliga missförhållanden.
Men de patienter som inspektören mötte i Göteborg fick trots hans skarpa rapport vänta i årtionden innan nästa stora steg togs inom psykvården i Göteborg. Lenas resa mot Lillhagen började i mitten av 70-talet med en storm i den grekiska övärlden. Lena hade hyrt en segelbåt och tillsammans med sin pojkvän och ett gäng kompisar hade hon planerat en lång semester. Bara ett par månader efter att hon klarat av sin läkarexamen. Vi var tätt inpå varann och det var bara jag som kände alla. Så kom det tillstötande faktorer som att vi blev inblåsta i grustag och det kom stormar klockan 12 som vi inte kände till. Som vi höll på att kapsejsa. Och ja, då började jag inte kunna sova. Och jag la på mig skulden över att det var en misslyckad seglats för mina vänner. Vilket de i slutändan inte tyckte att det hade varit, men de tyckte synd om mig för de märkte att jag inte mådde bra. Lena reste hem till Göteborg och fästmannen åkte till sitt arbete i Leningrad. Ensam och vingklippt började hon ett vikariat som läkare på en lungklinik. Hon kände sig helt otillräcklig. Jag gick och talade med min chef, överläkaren, och han sa: Lena, du gör ett bra jobb, men jag förstår att du inte mår riktigt bra, så du ska få tala med vår konsultpsykiater. Och då berättade jag min historia att mamma hade en bipolär sjukdom och att min morbror hade tagit livet av sig i en depression. Och då bedömde hon genast att jag var så självmordsbenägen så hon la in mig på vårdintyg. Så från att jag på förmiddagen hade varit läkare var jag på eftermiddagen intagen på vårdintyg på en sluten psykiatrisk avdelning, Sankt Jörgen. Du blev tvångsintagen alltså? Ja, tvångsintagen. Jag fick inte ens åka hem och hämta tandborste. Efter många turer invigdes så 1932 jätteprojektet Lillhagens sjukhus för psykiskt störda på Hisingen. Bygget kostade med inventarier drygt 14 miljoner kronor, omräknat till dagens penningvärde mer än 400 miljoner kronor. Det nya mentalsjukhuset var ett under av modernitet med storkök, biograf, kyrka, arbetarbostäder. Här är längerna för ogifta kvinnor. Och allt annat man kunde behöva för att vara självförsörjande 6 kilometer ut på Hisingslandet. En vaktmästare skötte den vackra trädgården och höll de stora gräsmattorna i schack med hjälp av sina får. På arkitekten Wernstedts egna fotografier så ser vi tyvärr inte hur sjukrummen är målade med varma färger som tänktes vara lugnande och välgörande för patienterna. Det skulle också vara lätt att ta sig mellan olika byggnader genom kulvertförbindelser. Lillhagen var den ljusnande framtiden. Ännu långt från de bilder av tvångsvård som det senare kom att förknippas med. Kan vi dricka lite kaffe? Ja, det får fixa. Det har snart gått 40 år sedan Lena insjuknade för första gången. Hennes första depression blev med tiden allt djupare och till slut så krävdes en akutinsats för att bryta den onda spiralen neråt. Och så gled jag mer och mer ner i depression och de medicinerade mig mer och mer. Och till slut så fick jag då det här deliriet att jag på grund av för mycket mediciner började glida in i en psykos. Och då är det allvarligt och då måste man behandla detta med elchocker akut. Så de sprang med mig i en källare för att röntga mig inför sövningen. Och då fattade jag ingenting, så jag var övertygad om att de skulle lobotomera mig. Och när jag kommer in i det här operationsliknande rummet där de gör elchocker så var jag paniskt rädd. Och jag protesterade, jag vill inte vara utsatt för det här. Det är inte rätt metod. För Lenas del så var det aldrig aktuellt med en lobotomi. Men hennes rädsla är lätt att förstå. Lobotomerade patienter var ingen ovanlighet inom psykvården på 70-talet. Lobotomin var en operation där man genom att skära av nervbanor i pannloben lugnade våldsamma eller oroliga patienter för gott. De som överlevde operationen blev ofta svårt personlighetsförändrade.
I Lillhagens årsberättelser finns 211 lobotomier noterade mellan åren 1946 och 1950. Men operationerna på Lillhagen fortsatte, åtminstone fram till början av 60-talet då nya mediciner med tiden fasar ut lobotomin. När Lena först kom till Lillhagen på 70-talet så vårdades här långt över 1000 patienter. Idag återstår endast en patientgrupp. De är ett 70-tal intagna och de är alla dömda till rättspsykiatrisk vård. Förutom livstidsfängelse så är det den enda typ av straff som inte är tidsbestämt i Sverige. Alla patienterna är dömda till vård. Och de har begått ett brott som hade lett till fängelse. Men det allra vanligaste är olaga hot och misshandel. Som kanske i max hade gett ett års fängelse. Och med villkorlig frigivning efter 2/3 av tiden så hade de ju varit ute på 8 månader. Medan här har vi en medelvårdtid på 5 år. Det finns de som har begått väldigt allvarliga brott. Vi vill i den här filmen möta någon av Lillhagens sista patienter. Men sjukhusledningen är väldigt tydlig med att det är nästan omöjligt. Enda möjligheten är om någon patient själv skulle närma sig oss och sen visa sig vara frisk nog för en intervju. Det är den chans vi har. Prova att ta med handen så, till och med tryck till lite. Ja, prova. Och tänk på det fingret där. Precis, så. Flytta in det. Det är rätt va? Ja, det är kanten. Ja. Det är april och vi ska för första gången komma in på Lillhagens slutna rättspsykiatriska avdelning 922. Men först möter vi Lillhagens sista trädgårdsgrupp. Att arbeta med jorden i Lillhagsparken är en beprövad behandlingsmetod på sjukhuset. Tyvärr dyker bara 2 patienter upp idag och de är inte det minsta intresserade av oss. Lillhagens sista år är ett år av förfall. De vita höghusen utstrålar inte längre kvalitet och framtidstro. De senaste åren har fuktskador lappats och lagats och värmefläktarna står på dygnet runt för att driva ut fukten. Inne i korridorerna är det varmt och unket. Och man hör spontana kommentarer från folk som är och hälsar på oss. Det är ju att, vad lugnt det är. Var är patienterna? Det är ju ofta vanliga kommentarer. Och det är ju så jämfört med en akutavdelning där patienter skrivs ut och in hela tiden. Och de är akut psykotiska och det är väldigt hög ljudnivå. Och det händer saker hela tiden. Så är det ju väldigt lugnt hos oss. Tills det händer något. Och då är det ofta kanske lite allvarligare än på andra ställen då i psykiatrin. De flesta patienterna håller sig undan när vi går runt med kameran. Den enda patient som närmar sig oss är mannen i rökrummet. Han är faktiskt den enda som visar sig vara lite nyfiken på oss. Och vi blir förstås nyfikna på honom. Vilken är hans historia? Hur länge har han suttit här? Och varför? Vårt första besök på 922 blir hastigt eftersom några patienter blir lite oroliga av att vi är där. Men ett positivt besked får vi. Sjukhusledningen har gått med på att låta oss följa med på avdelningens årliga sommarutflykt till en obebodd ö i Bohuslän. Efter att ha fått elchocker hämtade sig Lena långsamt efter sitt första dramatiska möte med psykvården i Göteborg. Hon skrevs ut, men efter bara några år så åkte hon in igen. Den här gången till den avdelning som kallades Stormen. Stormen var, precis som namnet antyder, den avdelning där de svåraste, de stormande sjuka patienterna vårdades. Och en av dem var alltså Lena. Jo, det var en sommar, det var
kanske på 80-talet. Och jag ansågs väl stökig och jag protesterade ju mot vården och jag protesterade mot min medicinering och ville inte följa den. Och då blev jag lagd på den så kallade stormen, en avdelning för särskilt vårdkrävande som var helt låst, utan möjlighet att komma ut på rastning, inte ens på någon innergård. En hel vacker sommar låg jag där och jag vet att jag skrek till överläkarna som susade förbi i korridoren. Tror du att man kan bli frisk i den här miljön? Ja, ja, sa han. Inomhus en hel sommar alltså? Inomhus en hel sommar. Lenas frustration över tvångsvården ledde till att hon ibland bältades och tvångsmedicinerades. Bältning är enligt reglementet en yttersta åtgärd mot våldsamma patienter som bara ska tas till när alla andra metoder är lönlösa. De här bilderna är från Beckombergas mentalsjukhus och tidigt 80-tal. Men bältning är fortfarande en använd och enligt psykiatrin nödvändig metod för att ta hand om patienter i extrema situationer. Nu är vi tillbaka på Lillhagen igen. Det är mitten av 60-talet och det är dags för den årliga kräftskivan på avdelningen. Som vanligt så underhåller Göteborgs dragspelsdrottning Lola Svensson. Tanken med Lillhagen var att vården skulle se helt annorlunda ut jämfört med den på Gibraltar. Patienterna skulle försöka aktiveras istället för att bara förvaras. Man gjorde till exempel resor med patienterna. Som här när en avdelning är på sommarutflykt till Stenungsön på 60-talet. Det satsades också allt mer på kultur och eget skapande. Man visade biofilmer, satte upp kabaréer. Och i den så kallade studieverksamheten fick patienterna ägna sig åt keramik, dans, musik, matlagning och måleri. En del målare gick under namnet Lillhagenmålarna och hade vernissager och utställningar på stan. I mitten av 1800-talet så var antalet mentalsjuka intagna svenskar omkring 1000 personer. Sen ökade antalet patienter på sinnessjukhus i Sverige kraftigt och utan avbrott i mer än 100 år. På 60-talet hade vi flest personer per capita intagna i sluten psykiatrisk vård i hela världen. Allt fler skrevs in, väldigt få skrevs ut. Men stora förändringar var på gång. Över hela världen så började man på 50-talet använda sig av mediciner som hjälpte mot psykisk sjukdom, så kallad psykofarmaka. De nya medicinerna gjorde att psykiatrin kom in i ett helt nytt skede. Även om psykofarmakan inte botade sjukdomarna så blev patienterna kontaktbara och mottagliga för olika former av terapier, som exempelvis samtals- eller gruppterapi. En enorm skillnad för psykvården, men också för patienterna. Många blev bättre, medan andra tvingades leva med övermedicinering och mer eller mindre jobbiga biverkningar. De allt bättre fungerande medicinerna leder till att Lillhagen stänger avdelning efter avdelning under 80-talet. Och i och med den så kallade psykiatrireformen 1995 tar kommunerna över delar av ansvaret för vården av de svårast psykiskt sjuka. De gamla mentalsjukhusen töms då i snabb takt. Många politiker beskriver sitt reformbeslut som en stor framgång. Herr talman, det är en ljus dag idag. Jag menar därför att det idag är ett viktigt beslut som riksdagen fattar om ett omfattande utbyggt stöd för psykiskt störda. En milstolpe i samhällets förhållningssätt till de psykiskt störda. Man ville att patienterna skulle bli en del av samhället istället för att vårdas på institution. Men hur gick det då för de människor som bytte livet på Lillhagen mot vardagen i en egen lägenhet? Då hör man nästan varje natt när man går här att det rör sig i dörrar och då försvinner de ut. De hör ju mig långt innan jag ser dem. De hör ju oftast oss när vi kommer. Efter vi har stängt ner här i psykiatrin då, så var det ju många patienter som sökte sig hit ändå. För de kände väl någon slags trygghet att vara här. Och vi hade
besök som kom, som visade sig ha övernattat i kulverten. Hur länge var det så? Ett antal år kanske. Vad ska jag säga? Bortåt 6-7 år. Så efter. Långt efter reformen? Ja. Så kom gamla patienter tillbaka och sov i kulverten? Enstaka patienter. Psykiatrireformen visade sig för vissa ha ett högt pris. Psykiatrin fick ju väldigt mycket mindre resurser och var tvungna att avveckla vårdplatser och patienterna skrevs ut och ibland hade de egna bostäder som de kanske inte klarade av att leva i, men de fick ändå skrivas ut dit. Vad hände med patienterna? Ja, en del klarade ju inte av livet på egen hand. Så var det ju. Och en del fick det bättre. Jag vet ju att en del som tog livet av sig och det berättar ju kollegor i landet att så var det. Och om det har kommit fram i uppföljningarna, det är jag inte säker på. Nej. Omfattningen av det. Jag tror att det var fler än vad man tror. Ja. Mm, det tror jag. Det finns också patienter som kanske inte hade levt idag om det inte var för den förskjutning från sluten vård till öppen vård som skedde under slutet av 1900-talet. När det gick upp för Lena att hon hade ärvt sin mammas manodepressiva sjukdom så såg hon ett liv på institution framför sig. Och det livet var helt enkelt inte värt att leva. Sen så efter jag var utskriven så fick jag ju medicinering som jag upplevde som väldigt tung och väldigt svår att uthärda. Och då upplevde jag att även om jag är så kallat frisk och går med denna tunga medicinering så orkar inte jag det. Och då bestämde jag mig för att ta livet av mig. Och det var ju också då att jag tänkte att jag blir ett institutionsfall. Jag kommer inte klara mig själv. Och jag vill inte vara på en institution. Och då gäller det att ta livet av sig medan man är utanför och kan ta livet av sig. Men gjorde inte det? Jo, jag gjorde ett allvarligt försök. Jag var i Stockholm och Lars kom ifrån Leningrad och din pojkvän. Mm. Och då, det var Björn Borg på tv i Wimbledon. Och vi låg i tv-soffan hos en god vän och tittade på det här. Och så hade jag bestämt mig på förmiddagen och skrivit egna recept till mig själv. Det får man ju göra. På 300 tabletter som var dragerade, som skulle vara lätta att svälja. Så låg vi och åt bakelse och tittade på Björn Borg. Och så sa jag till Lars att det är inget spännande, han vinner. Jag går och lägger mig, men du behöver inte väcka mig. Och då gick jag på toaletten och var helt lugn. Och svalde de här 300 tabletterna. Som jag visste var farliga på hjärtat och så. Och sen gick jag och la mig. Borg har matchboll igen. Men den här gången har han 3 stycken. Haft en förut. 40-0. Och matchen är slut. Björn Borg har vunnit och kastar upp racketen högt i luften. Och så kom Lars av någon underlig anledning in i rummet och såg att jag inte såg på ett naturligt sätt. Och slängde mig över axeln och tog vår väns bil och körde mot rödljus, mot Karolinska. Och då hade jag hjärtstillestånd när jag kom dit. Och sen låg jag i respirator i en vecka. Men jag är glad att jag överlevde. Jätteglad. På väg ut till sommarlägret på västkusten får jag beskedet att sjukhusledningen har gjort bedömningen att vår man från rökrummet är tillräckligt frisk för att själv avgöra om han vill vara med i vår film eller inte. Och under ett första snack i båten förklarar han att han gärna pratar med oss. Vad tycker du om att vara? Bellissimo. Det var mysigt. Men du ville inte med hit från början? Nej.
Då sa någon här att alla måste med. Har du haft bra stöd och din familj och så? Ja. Ja. Speciellt min mamma. I många år har hon försökt hjälpa mig. Men ja. Det är en känslig fråga det. Ja, jag släpper det. Familjen, oftast är det den känsligaste i familjen som får en psykisk sjukdom, har jag hört. Den som tar åt sig mer då och känner av vibbar och sådana grejer. Lena har en så kallad bipolär 1-diagnos. I hennes fall har det inneburit snart 40 år av maniska skov och depressioner. Men också långa symptomfria perioder där hon inte bara tagit sig tillbaka till ett gott liv utan även till sitt yrke som allmänläkare. Hej, hej. Hela situationen att vara läkare kontra ligga fastspänd i en sjukhussäng på en psykiatrisk klinik, det är liksom så brett spektrum som man bara kan tänka sig inom vården. Ja, vad tänker du om att du befinner dig här då? Ja, jag är glad att jag sitter i den här rocken nu och inte ligger på en sjukhussäng. Lenas egna erfarenheter som tvångsintagen psykiatripatient gör henne till en ovanlig läkare. Och i hennes yrke så tvingas hon ibland utsätta sina patienter för just det som hon själv avskyr mest av allt. Tvångsinskrivning. Det kan ju vara väldigt dramatiskt och ofta har vi polis med oss som kan hantera deras aggressivitet och deras ovilja att åka med till sjukhus. Och jag har ju reagerat precis så själv vid 7-8 tillfällen. Så jag känner ju igen situationen, men jag har kanske lärt mig och hantera den här situationen lite bättre i och med att jag vet hur jobbigt det är och att jag kanske kan lugna de här patienterna lite. Jag fick min första psykos 89, sen 91. Sen från 95 och fram till nu gör jag lite fast då, men... Mannen från rökrummet, Damir, har haft psykiska problem under stora delar av sitt vuxna liv. Det är en som inte har varit med om psykos. Vad är det egentligen? Hur är det? Första gången det hände mig så trodde jag att jag var Jesus. Att jag var återfödd som Jesus. Men sen läste jag lite böcker många år efteråt om psykosböcker. Så står det att de flesta tror att de är reinkarnerade Napoleon eller Jesus just. Det är de två figurerna. Man har haft alla möjliga tankar om det hela. Men idag ser du att det var psykoser eller? Ja, den första... I många år har jag sett en sån något väldigt viktigt för mig. Det var någonting som påverkade mig. Det var bara det att när jag hamnade på mentalsjukhus på Lillhagen 89. Så jag var på allmänpsyk då. Jag var så rädd. Jag var så livrädd. För jag hade precis sett Gökboet innan med Jack Nicholson då. Jag var så livrädd för vad jag hade hamnat. Jag kom inte ut och jag trodde jag var förföljd och allt det här. Jag var livrädd. När Lillhagen fortfarande var ett stort mentalsjukhus så fanns det hela tiden olika aktiviteter för patienterna att vara med på. Idag lever en hel del av den här verksamheten kvar för rättspsykpatienterna på Lillhagen. För de här patienterna så har samhället valt att fortsätta att satsa relativt mycket pengar på. Ibland säger vi ju så att ska man behöva begå brott för att få den vård som man behöver. Och tyvärr ligger det ju lite i det. Och det säger ju patienterna också. Det var inte förrän jag fick komma hit som jag fick det jag behövde. Och det finns ju patienter som säger när man sitter i förvaltningsrätten och man ska förlänga vården, vilket görs då var sjätte månad ansöker man om det. Och som säger att nej, jag vill inte att jag blir inte bli utskriven. Nej, varför då? Nej, jag har den enda sanna vårdgarantin. Så fort jag mår sämre så hör jag av mig till sjukhuset och så får jag den hjälp jag behöver. Och det är patienternas ord då. Att rättspsyk är den enda sanna vårdgarantin? Ja. När tror du att du skrivs ut då? Jag hoppas det blir snart. Det är en sån här, vad heter det? Ny prövning från
förvaltningsrätten. Juli, nu 18-19 juli. Och då hoppas jag att det skrivs ut. Nej, nu kommer den fastna i gräset. Jag tänkte ha fortsatt psykologkontakt tills jag lär mig prata med människor. För ibland är jag faktiskt väldigt dålig att prata med människor. Är det svårt att tro när jag pratar med dig nu? Jag vet, men... jag haven't seen my dark side yet. Jag och Damir bestämmer att vi snart ska ses igen. Kanske i hans egen lägenhet under en av hans permissioner. Hej, hej. Välkommen. Tack för dig. Då ska vi se hur vi går ner till femrummet som vanligt. Vi är tillbaka på Lenas jobb på vårdcentralen och det finns förstås en fråga som jag inte har ställt men som jag måste ställa till henne. Hur funkar det i mötet med patienter? Berättar du för dem att du har den här diagnosen? Eller? Ja, för vissa. Det kan komma in naturligt att vi nämner att jag har varit sjuk och de säger vad synd att du har varit borta och har du haft det jobbigt och så. Men det är inget dramatiskt eller något konstigt. Tack ska du ha. Det är bra denna gången också. Ja, då ses vi om ett år på årskontroll. Ja, ha det bra. Så bra. Ja. Och glöm inte att motionera. Nej, tack för det. Hon uppfyller de här tre sakerna som är viktiga. Det ena är kunnighet, det andra är noggrannhet och det tredje är empati. Och då kommer man ut för någon som är nonchalant och snobbig så är det en katastrof för patienten. Så de här sakerna är viktiga och de fyller Lena. Innan jag lämnar vårdcentralen så frågar jag Lena om hon kan tänka sig att följa med mig till Lillhagen. Ett frivilligt friskt besök innan sjukhuset stänger för gott. Och hon lovar att fundera på saken. På Göteborgs enda kvarvarande psykakut är det högt tryck på platserna. I snitt söker 35 personer vård där varje dag. Men på Lillhagen så ekar nu de flesta avdelningarna tomma. Och i början av 2013 så flyttar alltså även rättspsykiatrin härifrån. De vita sjukhusbyggnaderna ska rivas och bostäder byggas bland de gamla ekarna. Några kilometer österut så håller nu ett nytt sjukhus på att färdigställas för att ta hand om gruppen med rättspsykiatriska patienter. Platsen är Rågården i Gunnilse och trots att Lillhagen ligger rätt långt bort så har man varit noga med att få med sig många av de idéer om rehabilitering och aktiviteter som för 80 år sedan formade vården på Lillhagen. Frances Hagelbäck har med sina många års erfarenhet från Lillhagen i allra högsta grad varit med och utformat det nya sjukhuset och hon är nöjd med bygget, men orolig för en sak, att anläggningen ska framstå som lyxig. Och med tanke på att det nya sjukhuset innehåller både pool, gym, biograf, odlingsområden, gymnastiksal och strövområden så är hennes oro lätt att förstå. Vid den första anblick så ser det inte ut som ett straff att bo så här. Om man inte tycker att det är ett straff att vara inlåst och inte vet när man kommer ut. Sen brukar jag också säga att samhället vill väl att när man är färdigvårdad här så ska man vara i bra skick och inte återfalla i brott. Och då krävs det en sån här. Då krävs det här. Vi dricker kaffe hemma hos Damir. Han håller på att slussas ut från Lillhagen och just nu så sover han hemma 3 nätter i veckan. Jag ber honom berätta om de brott han har begått. Olaga hot, hemfridsbrott. Och så slagit någon person. Det var när jag var i psykos eller mani. Då. Hur ser du på de grejerna idag? Jag skäms ju för det. Är det ett bild när jag var ung? Richard Gere. Lite så, ja. När är den bilden tagen? Ja, jag vet. Jag tror jag var 21 eller något sånt. Där är när jag är barn. För mig var det en jättestor grej att åka in till stan 5 gånger förra veckan. För stan är någonting jag flera år... ja, kanske undvikit lite då. Lärt mig också att vissa dagar kan vara lite sämre och vissa dagar kan vara lite bättre. Behöver inte vara på topp jämt utan att det är något fel. Medan sånt var lite svårt för mig att acceptera förut. Jag tyckte alla dagar skulle vara bra då. Men såklart, man hittar ju något bra i varje dag tycker jag. Hur är den här dagen då? Ja, den är bra.
Ett ögonblick bara. Fotograf Atamo City Bernard har fått älg. Farsan, visar det lite nu. Hej, det är Sari. Hej, Sari. Hej, Ja, jag sa gulon. Är det 30 grader? Är det 30 grader? Ja. 2012 börjar gå mot sitt slut. På Lillhagen har det återigen regnat in när vi gör vårt sista besök i början av december. Den här gången följer Lena med. För första gången sedan psykiatrireformen är hon tillbaka på den plats där hon flera gånger räddats från sig själv. Lena säger själv att det hela är odramatiskt, att hon har bearbetat upplevelserna från Lillhagen. Men när vi närmar oss bältesängen så märks det hur minnena växer till liv igen. Hur ofta får man gå ut med någon vårdare och sådär? Ja, en gång om dagen försöker jag. Ni försöker det? Komma ut, ja, vad bra. Ja, absolut. För det har jag skrikit i min förtvivlan, att på fängelse får man gå ut en timme om dagen. Ja, precis. Men det ja, fick precis. Vi ju aldrig på... Ja. Ja, så nära har jag legat in några gånger. Och det har varit för att jag inte har velat ha neuroleptika injektioner. Man har den här nattlinet på sig och så massa starka karar som sliter och drar igen och lägger den på sängen och spänner fast den så att det gör ont. Och sen så får man en spruta, och det är ju det jag har protesterat mot. En injektion som jag vet att jag kommer att få väldiga biverkningar av. Även om jag nu i efterhand kan se att det hade en viss... positiv effekt, men det har väldigt mycket biverkningar som jag vet kommer sitta i en månad. Och det är det jag protesterar mot, och det är därför de lägger mig i bälte. Nu blir jag lite affekterad. Det är jobbigt att tänka på det här. Alltså det. Och jag har legat flera dygn i bälte. Jag tror inte man får det längre, men jag har legat flera dygn i bälte i sträck, alltså, för att och det är att göra sina behov när man ligger i bälte. Och så fick jag liggsår och allting utav det. För att, ja. Mm. Det får inte ske nu för tiden. Utan det är... Och skäl att man inte vill ta emot en spruta. Alltså det är ju inte skäl för bälte idag. Nej. Det är det inte. Lillhagen finns snart inte längre. Och Damirs tid som inlåst psykiatripatient är snart också slut. Permissionen har gått utmärkt och allt pekar mot att han snart skrivs ut. Finns det någonting den dagen du är utskriven, någonting du kommer sakna med Lillhagen? Faktum är att Lillhagen drar ju igen på något sätt, liksom att man längtar tillbaka någon gång när man mår dåligt. Man vill komma dit, träffa människor, sköterskor och så, jag vet inte, men jag vet inte om jag kommer bli glad när de jämnar det med marken, men jag tror inte glädjen finns långt bakom det. Ja, vi får se hur framtiden blir. Det är vinter igen. Och i februari 2013 flyttar så de sista patienterna från det som en gång hette Lillhagens sjukhus för mentalt störda. Vad dagens unga skrämmer varandra med på skolgårdarna, det vet jag inte, men det är inte längre Lillhagen. Och förhoppningsvis är inte heller psykisk sjukdom lika skrämmande idag. De mögliga vita höghusen ska jämnas med marken och kommer inte längre kunna påminna om den tid då samhället byggde ett jättestort sjukhus tänkt som en fristad åt de som inte kunde klara sig själva. Och även hon som hatade tvångsvården så mycket att hon hellre ville dö än att bli inlagd igen kan kosta på sig att bli lite sentimental. Parken älskar jag, den har gjort mig frisk. Ja, backen här bakom och vitsiperna och jag och gå i skogen och arbetsterapin och sjukgymnastiken och studieverksamheten och där vi hade bioföreställningar och vi hade färglära och det var väldigt mycket aktiviteter. Thank you.
Lobotomerade patienter var ingen ovanlighet inom psykvården på 70-talet. Lobotomin var en operation där man genom att skära av nervbanor i pannloben lugnade våldsamma eller oroliga patienter för gott. De som överlevde operationen blev ofta svårt personlighetsförändrade. I Lillhagens årsberättelser finns 211 lobotomier noterade mellan åren 1946 och 1950. Men operationerna på Lillhagen fortsatte, åtminstone fram till början av 60-talet då nya mediciner med tiden fasar ut lobotomin. När Lena först kom till Lillhagen på 70-talet så vårdades här långt över 1000 patienter. Idag återstår endast en patientgrupp. De är ett 70-tal intagna och de är alla dömda till rättspsykiatrisk vård. Förutom livstidsfängelse så är det den enda typ av straff som inte är tidsbestämt i Sverige. Alla patienterna är dömda till vård. Och de har begått ett brott som hade lett till fängelse. Men det allra vanligaste är olaga hot och misshandel. Som kanske i max hade gett ett års fängelse. Och med villkorlig frigivning efter 2/3 av tiden så hade de ju varit ute på 8 månader. Medan här har vi en medelvårdtid på 5 år. Det finns de som har begått väldigt allvarliga brott. Vi vill i den här filmen möta någon av Lillhagens sista patienter. Men sjukhusledningen är väldigt tydlig med att det är nästan omöjligt. Enda möjligheten är om någon patient själv skulle närma sig oss och sen visa sig vara frisk nog för en intervju. Det är den chans vi har. Prova att ta med handen så, till och med tryck till lite. Ja, prova. Och tänk på det fingret där. Precis så, flytta in det. Det är rätt va? Ja, det är kanten. Ja. Det är april och vi ska för första gången komma in på Lillhagens slutna rättspsykiatriska avdelning 922. Men först möter vi Lillhagens sista trädgårdsgrupp. Att arbeta med jorden i Lillhagsparken är en beprövad behandlingsmetod på sjukhuset. Tyvärr dyker bara 2 patienter upp idag och de är inte det minsta intresserade av oss. Lillhagens sista år är ett år av förfall. De vita höghusen utstrålar inte längre kvalitet och framtidstro. De senaste åren har fuktskador lappats och lagats och värmefläktarna står på dyngrad. Ensam och vinklippt började hon ett vikariat som läkare på en lungklinik. Hon kände sig helt otillräcklig. Jag gick och talade med min chef, överläkaren. Och han sa, Lena, du gör ett bra jobb men jag förstår att du inte mår riktigt bra. Så du ska få tala med vår konsultpsykiater. Och då berättade jag min historia att mamma hade en bipolär sjukdom. Och att min morbror hade tagit livet av sig i en depression och... Då bedömde hon genast att jag var så självmordsbenägen så hon la in mig på vårdintyg. Så från att jag på förmiddagen hade varit läkare var jag på eftermiddagen intagen på vårdintyg på en sluten psykiatrisk avdelning, Sankt Jörgen. Du blev tvångsintagen alltså? Ja, tvångsintagen. Jag fick inte ens åka hem och hämta tandborste. Efter många turer invigdes så 1932 jätteprojektet Lillhagens sjukhus för psykiskt störda på Hisingen. Bygget kostade med inventarier drygt 14 miljoner kronor, omräknat till dagens penningvärde mer än 400 miljoner kronor. Det nya mentalsjukhuset var ett under av modernitet med stor kök, biograf, kyrka, arbetarbostäder. Här är längerna för ogifta kvinnor. Och allt annat man kunde behöva för att vara självförsörjande 6 kilometer ut på Hisingslandet. En vaktmästare skötte den vackra trädgården och höll de stora gräsmattorna i schack med hjälp av sina får.
På arkitekten Wernstedts egna fotografier så ser vi tyvärr inte hur sjukrummen är målade med varma färger som tänktes vara lugnande och välgörande för patienterna. Det skulle också vara lätt att ta sig mellan olika byggnader genom kulvertförbindelser. Lillhagen var den ljusnande framtiden. Ännu långt från de bilder av tvångsvård som det senare kom att förknippas med. Ska vi bygga lite kaffe? Ja, jag Det har snart gått 40 år sedan Lena insjuknade för första gången. Hennes första depression blev med tiden allt djupare och till slut så krävdes en akutinsats för att bryta den onda spiralen neråt. Och så gled jag mer och mer ner i depression och de medicinerade mig mer och mer. Och till slut så fick jag då det här deliriet att jag på grund av för mycket mediciner började glida in i en psykos. Och då är det allvarligt och då måste man behandla detta med elchocker akut. Så de sprang med mig i en källare för att röntga mig inför sövningen. Och då fattade jag ingenting så jag var övertygad om att de skulle lobotomera mig. Och när jag kommer in i det här operationsliknande rummet där de gör elchocker så var jag paniskt rädd och jag protesterade. Jag vill inte vara utsatt för det här. Det är inte rätt metod. För Lenas del så var det aldrig aktuellt med en lobotomi. Men hennes rädsla är lätt att förstå runt för att driva ut fukten. Inne i korridorerna är det varmt och unket. Man hör spontana kommentarer från folk som är och hälsar på oss. Det är ju att vad lugnt det är. Var är patienterna? Det är ju ofta vanliga kommentarer. Och det är ju så jämfört med en akutavdelning där patienter skrivs ut och in hela tiden. Och de är akut psykotiska och det är väldigt hög ljudnivå. Och det händer saker hela tiden. Så är det ju väldigt lugnt hos oss. Tills det händer något. Och då är det ofta kanske lite allvarligare än på andra ställen då i psykiatrin. De flesta patienterna håller sig undan när vi går runt med kameran. Den enda patient som närmar sig oss är mannen i rökrummet. Han är faktiskt den enda som visar sig vara lite nyfiken på oss. Och vi blir förstås nyfikna på honom. Vilken är hans historia? Hur länge har han suttit här? Och varför? Vårt första besök på 922 blir hastigt eftersom några patienter blir lite oroliga av att vi är där. Men ett positivt besked får vi. Sjukhusledningen har gått med på att låta oss följa med på avdelningens årliga sommarutflykt till en obebodd ö i Bohuslän. Efter att ha fått elchocker hämtade sig Lena långsamt efter sitt första dramatiska möte med psykvården i Göteborg. Hon skrevs ut, men efter bara några år så åkte hon in igen. Den här gången till den avdelning som kallades Stormen. Stormen var, precis som namnet antyder, den avdelning där de svåraste, de stormande sjuka patienterna vårdades. Och en av dem var alltså Lena. Jo, det var en sommar, det var kanske på 80-talet och jag ansågs väl stökig och jag protesterade ju mot vården och jag protesterade mot min medicinering och ville inte följa den. Och då blev jag lagd på den så kallade Stormen, en avdelning för särskilt vårdkrävande som var helt låst, utan möjlighet att komma ut på rastning, inte ens på någon innergård, en hel vacker sommar låg jag där och jag vet att jag skrek till överläkaren när han susade förbi i korridoren. Tror du att man kan bli frisk i den här miljön? Ja, ja, sa han. Inomhus en hel sommar alltså? Inomhus en hel sommar. Lenas frustration över tvångsvården ledde till att hon... Man
har den här nattlinet på sig och så massa starka karar som sliter och drar igen och lägger den på sängen och spänner fast den så att det gör ont. Och sen så får man en spruta som jag vet kommer sitta i en månad. Och det är det jag protesterar mot och det är därför de lägger mig i bälte. Jag har legat flera dygn i bälte. Jag har legat flera dygn i bälte i sträck alltså. En gång var det här ett flaggskepp. En satsning på en av samhällets svagaste grupper, de psykiskt sjuka. Om ett år så ska den sista gruppen patienter flyttas och det som en gång var ett av Nordens största mentalsjukhus stängas för gott. I den här filmen kommer vi att kliva in i deras stängda värld. En värld som många hatat, som ännu fler skrämts av, men som andra saknade tills de dog. Som barn fanns det ett ställe i världen som jag var riktigt rädd för och det var Lillhagen. Jag visste egentligen ingenting om det, men på skolgårdarna i Göteborgsområdet på 80-talet så var det alltid Lillhagen som var det yttersta hotet. Om man var för konstig eller stökig. Vi ska snart kliva in i den här mytomspunna världen, men först så kan det vara bra att ha med sig ett helt annat perspektiv på mentalsjukhuset som skrämde barn på flera mils avstånd. Det var en fristad att vara här. Det gjorde ingenting om han var tokig och betedde sig som så, utan att alla accepterade och förstod. Och det, så var det ju inte i samhället runt omkring. Här fick de vara som de var utan att bli retade av ungar och grannar och så. Så att det var en fristad i ordets bästa bemärkelse för patienterna. Frances Hagelbäck har tillbringat hela sitt yrkesverksamma liv på Lillhagens mentalsjukhus i Göteborg. Hon var 33 år gammal när hon 1980 gjorde sin första dag på jobbet som AT-läkare här på Lillhagen. Den här dagen i början av 2012, 32 år senare, är Frances chef här. Men av det som en gång var ett av Nordens största mentalsjukhus finns inte mycket kvar. Och under 2013 så stänger sjukhuset för gott. Med andra ord så är detta sista chansen att verkligen ta reda på hur det var att leva och vårdas här. Låt dem oss fröjdas i ungdomens vår. En klappar hjärtat med friska slag. Lena är en av dem som har lång erfarenhet av att vårdas på Lillhagen. En vård som hållit henne vid liv, men som hon också beskriver som kantad av övergrepp. Men allt det där ligger framför henne när hon strålande glad tar studenten i Trollhättan 1969. Tillsammans med tonåringen i Skepparkrans där, Claes Eriksson, senare känd från Galenskaparna. Förutom att hon medverkade i Claes första filmförsök så var Lena duktig i skolan och en lovande dansös. Men det hon inte vet ett dugg om på dessa bilder är alltså att hon snart ska bli allvarligt psykiskt sjuk. Det går inte att beskriva hur hemskt det kändes. Det var så en kontrast till mitt tidigare liv. Och jag, även om mamma hade varit sjuk, så hade jag väl aldrig kunnat tro att jag skulle bli sjuk också. Jag hade allt, eller jag hade alla resurser och alla förutsättningar för att få ett bra liv. Trodde jag. För 100 år sedan så fanns inget Lillhagen i Göteborg. Istället fanns försörjningsinrättningen Gibraltar, eller Bracka som det hette i folkmun. En institution där göteborgare med psykiska besvär, kroppsligt sjuka, barn och fattigvård samlades. På olika avdelningar i det som senare blev Vasa sjukhus bodde här 1650 människor. Folk som helt enkelt inte klarade sig själva. Beläggningen var hög och förvaring gick före vård. Många av dem som inte ens klarade av att hantera sin egen avföring kallades osnygga och förvarades instängda. Som den här mannen, naken i halm. En inspektör för rikets sinnessjukvård reagerade starkt efter att ha besökt anstalten på Gibraltargatan och slog larm om allvarliga missförhållanden.
Men de patienter som inspektören mötte i Göteborg fick trots hans skarpa rapport vänta i årtionden innan nästa stora steg togs inom psykvården i Göteborg. Lenas resa mot Lillhagen började i mitten av 70-talet med en storm i den grekiska övärlden. Lena hade hyrt en segelbåt och tillsammans med sin pojkvän och ett gäng kompisar hade hon planerat en lång semester. Bara ett par månader efter att hon klarat av sin läkarexamen. Vi var tätt inpå varann och det var bara jag som kände alla. Så kom det tillstötande faktorer som att vi blev inblåsta i grustag och det kom stormar klockan 12 som vi inte kände till. Som vi höll på att kapsejsa. Och ja, då började jag inte kunna sova. Och jag la på mig skulden över att det var en misslyckad seglats för mina vänner. Vilket de i slutändan inte tyckte att det hade varit, men de tyckte synd om mig för de märkte att jag inte mådde bra. Lena reste hem till Göteborg och fästmannen åkte till sitt arbete i Lening.